Hei alle sammen, og velkommen til X on the Beach ettersnakk. Jeg heter Hasse Hope, og jeg er Norges sykeste programleder! Var det gøy? Ja, det var ganske gøy. Ja, det var ganske gøy. Jeg kan være gøyere, kanskje etter hvert. Du er tilbake, Victoria. I'm back. Er det fjerde eller femte gangen jeg begynner å miste tellinga? Du, det har jeg også, faktisk. Jeg føler jeg har vært mer sammen med deg enn mine foreldre, liksom. Sånn, totalt i livet. Er ikke det greit, da? Det er ganske sykt å tenke på. Ja. Er det på grunn av min gutteaktige skjerm at du kommer tilbake? Du må jo være det. Det er et eller annet med deg, i hvert fall. Det er noe med meg. Mm-hmm. Det kan være bra eller dårlig. Men vi har også med oss två killar som verkligen har vänt upp och ned vid villan. Två män som har omdefinerat konceptet. Det är trevligt att vara svensk på Mauritius. Pierre och Daniel, välkommen. Tack så jättemycket. Och i tillfälle det är någon blinde som ser på X on the Beach så kan jag komma med en spoiler, och det är att bägge gutta har massa tatueringar. Och det gör ju det får ju det till att se lite sån liksom farlig ut, ikke sant? Ja, det har dere kanskje hørt før. Litt sånn bad boy, hva? Mm-hmm. Ja, men alle sier jo at dere er supersnille. Ja. Stemmer det? Jeg tenker, er man stor, så skal man være snill. Det er samme sak med tattiser og... Ja. Så om man har tattiser, da skal man være snill. Ja, jeg tykker det. Betyr det at folk uten tattiser er slemme? Det har du psykopater. Du får være hvor jævla slem du vil, altså. Ja. Det er bare... Var en drittsekk. Ja, men eller tatuera dig då får du. Jag är en drittsekk, det kan du bekräfta, Victoria. Ja. Jag är dritt, ordentlig drittfyr. Men okej, okay, det har säkert fått dessa frågor väldigt många gånger, men alla lurer på det. Vad är de bästa tatueringarna där du har? Top one. Jag tror det är min första som är min bästa fortsatt. Okej. Okay. Och det är only mom can judge me. Nice. Oj, ja, inte sant? Det är den bästa. Ja. Och jag tror alla tatueringar som jag har gjort har jag liksom försökt kombinera med ett minne då, för exempel. Ja. Så för exempel om man är ute och reser, passa på att ta en där. Ja. Ja, men tog du någon i Mauritius? Har du någon minne därifrån? Nej, jag tog ingen i Mauritius. Jag skulle faktiskt tagit med maskinen till Mauritius, men klart att glömma den. En hel tatueringsmaskin. Jag fick lov att ta med hela utstyret till Mauritius, och så förhoppningsvis då, om vi hade tur, så skulle vi få tatuerat en av dagarna där nere då kanske då, men jag klarte att glömma hela jävla kofferten hemma. Ja. Du tog med ett annat utstyr till Mauritius? Ja, tog med. Ja. Nej. Jag det chockade nålen. Det utstyret går inte att inte ta med. Nej, det är sant, det hänger fast. Men vad med dig, Pierre? Jag tror mina, alltså egentligen för mig, det är bara konst som kommer från brorsan liksom. Men jag tror de tatueringarna som betyder mest, det må nog vara, det står family på mitt bröst. Och sen står det happiness och gratitude på min hand. Ja. Och det är nog de tre tatueringarna som har mest betydning då, eller som är viktigast. Okej, så happiness och gratitude, det är inte två extra där som du tatuerte på? Happiness. Nej, verkligen inte. Happiness, det är att man, det är viktigt att vara lycklig, och för att vara lycklig så måste man ha gratitude för det man har. Det är sant. Så det är väl lite det de står för, och sen familjen för mig, det är nummer ett. Ja. Så då får det bli dem. Vill du säga att jag är en del av din familj från mig idag? Om jag kommer med fler episoder kanske, så kanske vi får mjuka in det liksom. Hans kärlek är inte gratis liksom. Nej, det har jag aldrig sagt. Du ska vara med i alla episoderna framöver, Pierre, det ska jag lova dig. Och Victoria, nu säger man att du också är ganska glad i tattisar. Kan det stämma? Ja. På gutter? Gott observerat. Ja, ganska flink. Ja. Ja. Ja, men det är väl deilig det. Ville du varit lika gira på gutta hvis de inte hade det? Alltså, Rickard har ju sån en tatuering. Så det är ju gross. Ja, det var det då. Ja. Nej, alltså det jag har ett lite extra det med tatueringar, alltså det har det. Ja. Men det går ju fint ut nå, men helst med. Vi måste snacka lite om episoden, för det som är lite gøy är att detta är ju faktiskt episode 6. Ja. Och varför är det lite gøy, Victoria? Alle episoder skulle ha vært episode 6. Ja, det er jeg helt enig i. Men denne episoden, det er i hvert fall episode 6. Fordi i dag skal det handle mye om sex. Ok, det første som skjer i episoden er jo at vi som ser på X on the Beach får høre at Pierre og Johanne, dere har hatt deilig sex. Gratulerer. Takk. Ja.
Men det ble ikke vist på TV. Er det fordi det var dårlig sex, tror du? Nei, altså, når jeg så episoden først, så tenkte jeg at da ville de vel kanskje spare det til neste. Hvilket de ikke gjorde heller, så antageligen så var det vel litt så jævla bra da. Nei, men det var godkjent, det var godkjent. Jeg hadde jo tydeligen litt energi kvar til den her lille kaninen. Ja, det var kjappe greier, ass! Det der, jeg forstod ikke hva det der var, om jeg frøs til, eller... Det var jo varmt der, så jeg kunne ikke fristrekk. Nei, men jeg det var intens, ass. Jeg var noggrann med tekket, ass, og jeg var det. Ja. Nei, jeg ser det. Altså, sex på villaen, det er jo i vinden, fordi VG har jo skrevet flere saker om liksom, folk klikker fordi det er sex på TV i 2019. Altså, Victoria, hvorfor tror du folk fortsatt reagerer på uskyldig sex? Jeg har ingen aning. Jeg skjønner ikke en dritt. Sex er faen så vanlig det, at alle har det, og i hvert fall på TV. Det, jeg skjønner hvis det var for 10 år siden, liksom, da var det liksom tabu og alt det der. Ja. Men altså, nå er vi i 2019, det... Ja. Det går greit, liksom. Ja, hvis det var Ex on the Beach 1959, så kan jeg skjønne det. Men folk uppmärksammas av det. Jag tycker man ska ignorera det bara. Fuck that. Oh. Alltså folk är osäkra på sig själva och obekväma. Och då väljer de att välja med den här negativa kritiken istället. Det är upp till dem. Alltså det är vi som skiter i det. Det är inte vi som mår dåligt över det. Nej. Det är de som sitter hemma och ser på det och whinar. Så då får de ju göra det då. Jag kommer ihåg PH när de tog när... Och mitt ex red mig, så skulle de ju sätta en sån butterfly för ju. Ja. Men de missar butterflyen, så du ser hela hela pungen. Ser man hela pungen? Och skaftet liksom halvvägs upp på hennes röv. Så. Åh, herregud. Så det ska någon, så är det någon, ja, som har... Du bara googlar Pierres val som att den jävla fjärilen där, alltså. Åh, det anbefaler jag alla att gå in och se. Vem vill inte se de två grejerna där? Fick de bort de bilderna, eller ligger det ute kvar? Det ligger säkert kvar. Det ska jag, men det fixar jag. men alltså, de flesta, det som är liksom gøy är ju att alle, nesten alle gutta der inne, før dere kommer inn, er jo utrolig seksuelt frustrerte, ikke sant? Altså, Ulrik, seksuelt frustrert. Jonas, seksuelt frustrert. Henrik, seksuelt frustrert. Han holder på å bli gæren. Og så kommer dere inn, og første kvelden bare boom! Daniel, hva er trikset? Jeg tror at du skal ikke... Altså, om du kommer inn der med en sånn attityd at nå skal jeg ha pussy, fatter du? Då tror jag det blir lite svårare eller vanskligare då. Ja. Jag vet inte vad som var. Jag sa att jag egentligen skulle försöka ta det lite roligt. Ja. Det sa vi båda två. Vi har inte sex första dagen. Vi tar det lite lugnt i alla fall. Ja. Men det bara sker runt där, ass. Det bara sker med det. Är det sån i verkligheten också, hvis det går in på utested på Sture Plan, så säger bara hej, hallo, boom. Nej. Nej. Jag brukar ta kontakt med jenter först innan jag går ut, så jag vet att jag kanske har någon jag möter när jag är ute. Det är bra tricks. Ja, jag vet inte. Ja. Men nej, det är inte så att jag går ut på gatan och så boom. Det är smart att göra så, men hvis du hittar en bedre på byn så har du problem. Oj, Victoria, nå reagerer du på, vad tänker du om det? Hvis man hittar någon bedre på byn? Nej, alltså, och så har du redan en date med dig liksom, och så bara... Nej. Då får du fan hålla dig inte hur du är. Ja, det finns ju fler dagar. Jag vet såna som inte gör det dock. Okej. Okay. Ja. Nej, men okej. Okay. I vart fall Jonas och Ulrik är väldigt sexuellt fokuserade. De snackar ju väldigt mycket om det här, och så kommer vi in på detta med blue balls. Victoria, vet du vad blue balls är? Det vet hon men. Vad är blue balls? Det är väl när du inte får tømt deg da, vet du. Ok, tømt deg for hva da? Sperm. Det er du bare kjører på, du. Inte bara. Nei, utan du behöver liksom få den här upphetsningen av någon. Ja. Tänk dig att du ligger och klinar med en brud, hon kåtar upp dig riktigt mycket så att den tror att nu är det dags, och så att den liksom laddar upp ammunitionen och stoppar in magasinet, och sen sitter det kvar. Ja. Då har du en blue ball. Ja, ikke sant? Det är det du har lyst til å gjøre, men så är det bara... Ja, det är typ som att lägga en Coca-Cola i frysen när den varit varm. Du vill ha den lite kallare, rass, så glömmer du av den och tar ut den. Den är helt fucked. Den är helt frysen. Då sprängs den. Den är förstörd liksom. Det är väldigt bra metafor. Då blir det skrikiga barn om man skulle plantera den. Ja, då blir det skrikiga. Du vet hur besviken du är när du har råkat lägga en Coca-Cola i frysen och så har den varit där för länge och sen helt is. Akkurat sånn som ballene til oss gutter. Ja. Men du, Daniel, du sier i episoden at
Man kan bli steril av blue balls, spør lekaren. det sier du? jeg tror faen det, altså. Ja, fordi vi ringte en lekare og spurte, og han sa, man kan ikke bli steril, men det er vondt. Det er vondt som faen. Men da har vi svar på det i alle fall. Ja, så dere kan få masse bra kids. Men så alle milliarder mennesker i hele verden, så tror du ingen som har blitt steril av blue balls? Det kan vi ikke si, det er sant. Fattar du hva blå de bollene er i så fall? Ja, de har legat i frysen lenge. Det finnes noen viss kontrastgräns på hur blå de kan bli innan sterilen kommer. Grejen, tänk sån här du med då. Tänk dig att du blir inlåst i en villa och alla går i bikini hela dagen. Ja. Och det är bra väder, det är varmt, du ligger och solar dig och alla går och är nästan nakna och pratar om sex hela tiden. Ja. Och så får du alkohol i dig på kvällen och så ska du försöka och icke ha sex. Det går. Det har jag aldrig upplevt. Men hela mentaliteten skiftar där inne, tycker jag. Du tänker inte riktigt som du tänker på utsidan. Nej, absolut inte. Alltså, allting blir faktiskt annorlunda. Mm. Jag är en sån som hatar drama, för exempel. Mm. När jag var där inne efter 2 dagar, det var sån om att jag får se drama snart. Då skapar jag egen drama. Jag blir krigsgalen där inne, liksom. Ja. Så man blir galen av huset, liksom, av villan. Ja. Ja. Det är ju lite ett mänskligt experiment, kan man ju säga. Vad händer om du slänger i massa alkohol och en massa ungdomar i ett hus, liksom? Då, ja, vi vet ju vad som händer. Vi vet alla vad som händer, då. Ja. Men så Daniel, du sier på et tidspunkt at du og Victoria har hatt litt sex. Hva er litt sex egentlig? Hva vil dere to si at er det? Altså første kvelden, som for eksempel, da, det var jo litt mer mysnivå der. Mm. Det, vi lover bare å spune, og så bare shrup. Hva heter den? Skeden, typ, heter den på svenska. Ja, man ligger og den her mysen, den er fan best ibland. Men det var bare koselig, liksom. Det var jo ikke pang-pang som episoden her. Det var ikke som sjette episoden, nei. Det var ingen mysex der, ikke. Nei, ikke sant. Men det blir jo snakk om, knullerom. Altså, hvor i villan er det best å sexe det opp? Altså, når vi kom inn i villan, så... Jeg hadde minst sex i hukkerommet. Det er et hukkerom? Ja, det var et hukkerom. Det var der Rikard sov, eller der jeg og Rikard sov første kvelden, og så bare siden vi innviar det, så ble det et hukkerom. Ja. Men hukkerom? Nei, ikke hukkerom. Nei! Det går ikke an! Hukkerommet, eller hva sa du? Var det det du trodde det hette? Hukkerom. Det er alle ordene er der. Nei. Shagroom, kan man si. Ja, ja, men det var jo det man ikke. Mer vanlig. Ja. The shagroom. Ja, ok, så man hvis man først skal shagge... Så prøver man å dra på knullerom. Men det var jo der Rikard endte opp hele tiden, liksom. Det så folk måtte jo krangle egentligen. Til slutt. Men sen tog man vel de rummen man ville ha. Ja. Vi skal ta en liten titt på en fin scene nå. Er det første kvelden eller andre? Andre. Oh, fytti faen, altså. Wow! Kaplanen är ikväll då. Wow! Kaplanen är ikväll då. Fantastiskt. Det är bra jobbat. Det var bra jobbat. Jag fick det där måttet av att happy. Det var mer imponerande än mitt i alla fall. Det såg ut som att jag halvsov. Ja. Det var utroligt, 2 otroligt fina scener, men alltså sex med boxer, jag har aldrig sett det för. Går det an? Vad är det som sker? Ja, det är det bästa. Där var det bästa, för att om du ska ni säger vad fan ni säger dyna, täcke. Jag säger täcke, alltså. Ja, jag säger täcke. I alla fall täcke. Det blev väldigt varmt där under. Så jag kom på till slut att om du liksom förte kalsongerna åt sidan och du har stånd, så blir det som en spärr. Så du kalsong? Det blir som ett lås. Vad sa du, kalsongen? Kalsongboxerna. Åh ja. Okej. Plus att du har ju hål. Vad tror du hålet fram på boxen är till för egentligen? Jag är oskyldig, så jag trodde det var för att tissa. Du kan bruka det till det också. Ja, men det är okej, det har jag aldrig tänkt på. Nei. Men funkar det för dig, Victoria? Vad syns du om boxen? Det såg ut att det funkar. Jävligt bra. Ja, det såg så ut. Alltså. Jag förstår bara inte varför du aldrig tipsade mig om det där, för att jag svettades ihjäl under de lakanen. Jag tror det var därför jag höll mig rippad där inne. Jag skulle satt mig på frukosten liksom bara gutta förresten. Bara fös boxen åt sidan. Och kalsonen. Du hade ju kunnat säga det när vi inte hade frukost då. Ja, men ja. Sorry, jag trodde du hade lärt dig det redan. Nej, men det må vara öppna varandra när det är brödre. Ja.
Vi får jo litt åpne dialog. Ja. Og det går jo rimelig fort. Det går jo ganske fort i svingene. Er dette sex på dine premisser, Vicky? Og det er sex på mine premisser? Ja, altså det går veldig fort. Får du noe ut av det når du... Ja, ja, du nikker, greit. Det skal gå fort. Det skal gå fort. Ja. Ja. Hva var det jeg sa i introen, men... kaste meg i veggen, holdt jeg på å si. Ja, det, faktisk, det var det som sa det første episode, så ja. du fikk jo det. Det var typ... Det var nærheten. Så man ankommer destinasjonen. Mm. Man har litt flaks steiner med, for når du får mye alkohol i det, så blir det litt vanskeligere å liksom... Komma, mener du? Så de har en liten fördel der, damerna. Det blir lite mer ut av det än att man kanske hade varit nykter och... Det är faktiskt sant. Ja. I vart fall där i Mauritius. Mm. Jag husker faktiskt i Paradise Hotel. Jag kom så här enda gång. Och det här ska på tv. Jag syns att jag måste pissa. Så jag var så jävla stressad. Som den jag gjorde först. Ja, så jag var så jävla stressad när jag skulle åka till Exxon. Det där var Duracell-reklamen. Ska jag liksom köra 10 sekunderna... en säsong till nu liksom. Men det var helt tvärs emot. Ja. Där var det nästan, det var vanskligare att komma. Just för det var så varmt. Och så som han säger, all alkohol och allting sånt. Men, för jag syns det är vanskligt att tissa på pissoar när jag är alene liksom. Så jag känner att det får det till. Det är supermänniskor. Nu är jag med något så. Vi må videre, fordi vi må også være litt seriøse. Nå skal det ikke handle om sex, det er veldig synd, for jeg elsker å snakke om det. Men vi må være litt seriøse, fordi det skjedde noe helt grusomt i denne episoden. Det verste siden regnskogen begynte å brenne i Brasil. Padden ringer. Monica, Henrik og Therese må hjem. Monica? Oh, ja. Mokka babe! Ja. Mokka babe, Henrik og Therese må hjem. Og det rakner for alle. Jeg har ikke sett så mange mennesker gråte siden NM i gråting i 2012. Mener du at det her er verre enn regnskogen? Jeg mener kanskje ikke det personlig da, men... Send det hender. Dere mener det. Altså, hvorfor var det så trist? Vi hadde jo vært der en veka, da. Ja. Altså, du får jo veldig tette bånd der inne. Veldig, liksom. Det er jo veldig ekstremt der inne. Ja. Og vi som er startere, inkludert jo og Monica, da, selvfølgelig, vi var så nærme bare. Og så opplever du liksom det at nå skal han deg reise, da. Og så får ikke du fortsette dette eventyret med deg. Du må liksom være uten deg, og jeg ser at du er ironisk nå. Nei, jeg er ikke ironisk! Jeg prøver å sette meg inn i situasjonen, det er helt umulig for meg. Jeg ser du prøver. Ja, jeg prøver. Ja. Men, er det sånn at hvis dere liksom har vært på byen en kveld, og så må dere si ha det til kompisen dere, så begynner dere å gråte, liksom? Men det har jo noe med opplevelsen å gjøre, da, at du vil gjerne være der sammen med deg, da. Ja. Du vil jo ikke bytte deg ut med noe igjen. Men sånn er jo det bare. Ble dere triste selv om dere hadde bare vært der i et døgn eller to? Nej, jag blev trist för att jag tyckte kanske sjukt att säga, men jag blev lej mig för att Therese var den enda med riktigt bra tutta där inne. Mm. Så jag förstod inte riktigt anledningen till varför man skulle sända henne ut. Nej, det är synd när tuttarna må dra. Det är ju det. Ja, ja. Det är synd. Jag är bara ärlig. Nej, ja, men du må vara ärlig. Det var helt förstörda. Ja. Nei. Men det var heldigvis flere tutter der inne. Men altså, har dere to, Daniel og Pierre, har dere noensinne, eller hva får dere til å gråte? For dere ser jo hardere ut, ikke sant? Hva får dere til å gråte? Typ när Mufasa dör i Lejonkungen. Ja, sant. Då jävlar alltså, då blir jag sensitiv. Eller har ni sett Micke och Molle? Ja. Nej. Micke, den är ännu värre. Hon har en räv och sen så känner hon att hon må liksom lämna ut den i skogen igen. Så lämnar hon den där bara kör ifrån. Har ni inte sett det? En räv? En fox liksom. Oh, ja, Micke, ja, ja. Det där är inte Disney. Det är en sorglig film att titta på när man är liten för att du får... uppleva sorg som du inte ska uppleva förrän du är vuxen när du ser på den filmen. Nej, det är gott poäng. Det är helt sant. Ja. Men jag klart gick att vara så himla ledsen när folk åkte ut, sorg, jag klart gick det. Jag har fötterna lite mer på jorden, jag vet inte varför. Jag syns det är trist, men jag tyckte det var mer trist att för exempel se Andreas då. Han var ju jävligt ledsen för att Henrik skulle åka hem. Och jag och Pia, vi lärde ju inte känna det andra så himla gott. Nej. Så jag var glad att det inte var jag. Jag har varit där en dag liksom. Ja, det var väldigt trist. Men gråter dere av bröderna Lövhjärta, Lejonhjärta, Astrid Lindgren? Nej, faktiskt inte. Nej? Nej. Ikke, det är en scen där Jonathan, storebroren, tar sin lillebror Skorpan på ryggen, hoppar ut av en brännande byggning och så dör de. Alla gråter då.
Ja, men jag har faktiskt inte sett det. Det är lite för min tid. Det är för, Så är det fest. Victoria, det är den första festen utan noe som helst drama. Mm. Varför det? Okay, folk, jeg vet da faen om det var noe magisk med det som tok ut den her. For at med en gang det kom, så ble folk plutselig ordentlige. Folk bare, det ville ikke lage noe drama. Det ville bare vise kjærlighet til hverandre. Jeg vet da faen, nei. Shit, men det var helt sjukt, liksom. Jeg merket det så godt. Jeg var så jævlig glad. Ja. Ja. Ja, men har dere den effekten på folk? At dere gjør folk liksom fredelige og... Tydeligvis. Kanskje jeg var litt nervøs, da. Vi visste jo ikke det først da. Vi fikk høre at det ble litt lugnere når vi kom inn. Ja, ja faktisk. Det var väl kanske vad det föltes sig tror jag det ville inte liksom inte uppföra sig som en drittsäck föran dig kanske. Folk kanske hade väl lite respekt för oss när vi kom in där och då då. Och så sen så när man väl blir bekväm och man lär känna annars så blir det väl lite annorlunda. Ja, så blir det värre. Så när det kanske när man har gäster så ska man ju uppföra sig, ikke sant? Mm. Ja, känner man det. Vi ska över till sista segment och det är något som heter random shit från Jodel on the beach. Oj, fan jag hatar Jodel. Ja, du hatar Jodel? Ja. Det är Jodel. Jag älskar Jodel. Nej, vet du vad det är? Men radera appen då. Radera. Nej, men ser det som att du samlar typ 90% av alla shitty people och lägger dem på ett ställe där har du gjort det. Ja. Varför vill du vara där? Därför är det så jävla göj att bara uppleva den här bitterheten som finns ibland alla dessa... Ja. Nu får dere höra alla dere som är på Jodel. Dere är bland de 90%-ene. Och vi ska begynne med en. Vad kallas dialekten till Victoria, alltså hjärtefjes? Det är någon som spurt om det, Victoria. Vad kallas dialekten din? Och jag trodde du hade ett svar, så du skulle bli jag hade svar. Nej, jag trodde där det ska jag sån ett annat sjukt kan heta. Ja. Nej, det är väl vad fan är nynorsk eller du vet väl nynorsk. alltså nej, fan i helvete, det är väl från Årdal då. Det är Årdal, ja. Ja, Årdal. Årdal. Det är också värst jodelspørsmål. Nej. Nej, där ser du att det kan vara fine folk på jodel. Det kan vara fine folk. Okej. Här är den som har skrivit alle dere, og her står det, alle dere ute som tror at Daniel er kjekkere enn meg, tar veldig feil. Hilsen Daniel fra i fjor. Nei! Jo, det står det! Jeg kjenner ikke det står det, og det er ingen som lyver på Jodel. Hva har du å si til Daniel fra i fjor, Daniel i år? Vi har ju mött han Daniel. Jag tyckte han verkade som den personen som skulle skriva det. Jag tror det är någon annan som har skrivit det där alltså. Okay. Om inte så dessvärre Daniel. Där kom det. Ja. Inte fan om han är säker än där. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. I nästa liv kanske. Nästa liv ja. Nej, i förra säsongen kanske. Ja, nice. Yes. Okej, okay, här kommer den allra finaste. Detta är helt det kan gå in och checka på Jodel. Detta är helt sant. Här är någon som skrivit. I går lastet jeg ned Wicked Wims til Sims 4 og lagde Pierre og Daniel og at de liksom bodde sammen og var kjærester. What the fuck? Hater at jeg har sånne fantasier. What the fuck? Hva faen har du gitt deg dette? Ja. Han skulle vilja veta hvem faen han er, altså. Ja. Hva tenker du om at folk lager sånn dataspill om dere to? Oi. At de er kjærester? Den var ny, faktisk. Ja. Den var ny. Fett då. Det är fett. Jävligt fett. Ja. Ja, just att vi är kärster också. Jävligt fett. Ja. Det är så tror vi att det tar det på den måten. Även lite incest. Det ja, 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 men vi är 2019. Då kunde inte lagt in Johanne och Victoria okay. Liksom. Allt är grejt nu. Ja. Ja. Ingen ska dömas. Ingen ska dömas. Har du lust att vara i The Sims Victoria? Gärna. Ja. Det var faktiskt jag som skrev den jodeln. Nej. Tänk att vi existerar i Sims-världen, Pierre. Ja. Det existerar i Sims-världen. Det är otroligt stas. Det var alle spørsmålene vi rakk, men hvis dere lyttere lurer på random shit om livene til de som er på Ex on the Beach, send det til meg på Instagram, Hasse Hope der, eller skriv det på Jodel. Vi digger alle som er på Jodel, unntatt Pierre, han ikke så glad i dem. Beach, hør her! Episoden ferdig. Takk for at dere kom, det har vært tusen takk. Skikkelig, skikkelig hyggelig. Det var veldig hyggelig. Det var faktisk jævlig skoj. Ja. Takk for at jeg fikk komme. Ja, bare, bare hyggelig. Jeg i hvert fall tilbake neste gang med mer Ex on the Beach. Snacks. Bam. Oh. Hei. Hvis du vil se mer drama. Og litt boy on boy action. En ny sesong av Ex on the Beach på Dplay. Klikk her. Der. Klikk der. Der. Hvis du vil holde deg oppdatert på all drama og sjalusien. Følg oss på vår YouTube-kanal. Her.